Jag var 6 år när jag spelade en Mozart-sonatin för första gången för publik. Många tror att för att man testar sig och märker att man har högre IQ, så får de reda på det, så tror de att man anser sig vara för mer än andra. När man är bra i skolan är man en nörd, och är man då bra i fotboll är man en hjälte. Är det så att det är lite fult att vara begåvad i Sverige då? Att man ska vara sådär lagom smart och intelligent i landet lagom? Ett land som inte har ett intellektuell elit är dömd till att förgås. Unga genier hos Alice Bar ikväll klockan 7. Det började som en helt vanlig fest. Jag trodde inte att det kunde inträffa som det var kompisar till mig. Det är inte så konstigt att man får skada med 3 killar. Som bara för att hon inte vill bli kallad hora så... Då kan man inte förstöra andras liv. Och slutade i en våldtäktsrättegång. Kalla fakta om ungdomars syn på sex ikväll klockan 9.